Okay, so I'm going to start with my intro, and then we're going to do 30th of September for the beginning of YIMAP. Johan Emmett and the Master of the Universe will be playing at Friends, 9:30 p.m. You should speak a little bit slower. Okay, I'll try that one more time. Johan Emmett and the Master of the Universe, 30th of September at Friends, 9:30. Kenneth Barmbari is also going at 30th of September at IYA, but that's 3 p.m. here in Campus Allegro. How are we going to do Unto? Unto, jag presenterar tangoorkestern Unto. Kommer att ha orkester i Showmansalen första i 10:e klockan 7. Och det är då ett gäng som har varit på världsutställningen i Expo 98 i Lissabon och har efter det fått massor med konserter i både Finland och utomlands var de har representerat den här tangomusiiken. Elikkä tangoorkesteri Unto esiintyy Showmansalissa 1. päivä lokakuuta kello 7. Ja on konsertoinut paljon ulkomailla ja kotimaassakin. Ne esittää musiikkia kaikilta 3 levyltään ja niillä on tosi monipuoliset taustat, kaikki muusikot. Ne soittaa maailman musiikkia, jatsia, teatterimusiikkia ja tangonuevoa, kaikenlaista. Ja sitten vielä lisää infoa löytyy linkistä ja lippuja voi ostaa netistä sekä Allegron infopisteestä. Okay, good. And then? Och samma sak på svenska då, att konserten kommer bestå av att de spelar musik från sina 3 skivor. Var man hör då deras musikinfluenser från då till exempel världsmusik, jazz, teatermusik och tangonuevo till exempel. Och att biljetter får man köpa från infopunkten här i Allegro, på nätsidan från länken där under och priset är 20 euro. Good. Eli 20 € tai 15 opiskelijoille. Ja, 15 för studerande. Yes. Very good. Then we have the 2nd of October, we have Niels Lengun, Jakobstad's big band, The Man with the Red Horn, that's almost sold out. We have the Jakob Gospel Choir 10th year anniversary, big deal, that one's also almost sold out. Nice. 3rd of October, 7 to 9 p.m. And we have the EMI mixed concert for students, 6th October, 7 p.m. at the Kamma Music Salon. Okay. Okay, that's all we have. You good? Ja, det är bra. Okay. You guys good? Yep. Okay. Scripts away. Hit to the square. Okay. Okay. Hej, välkommen till Campus Allegro Entertainment. Jag heter Emanuel. Jag är Paulina. Och jag är Fille. Och här är vad vi har för er.